Hej allihopa! Hoppas att allting är bra med er och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag göra en video som jag har fått några förfrågningar om. Det är många som vill se mer av min utrustning. Och det har blivit väldigt mycket vloggar på senaste tiden. Men jag tänkte göra lite fler utrustningsvideos då det verkar vara många som vill se det. Så nu sitter jag här i mitt kök och har tagit hem mina två rycklådor. Den ena är Delicatos och den andra är Doranos. Så tänkte jag helt enkelt visa what's in my rycklåda. Det finns ju många modebloggare och så, eller modebloggare. Mode-youtubers. Ja, som visar såhär what's in my bag. Och visar vad de har i sina handväskor. Men hästtjej som jag är så tänkte jag istället visa vad jag har i mina rycklådor. Och jag har inte plockat ut någonting ur någon rycklåda och jag vet inte vad som är i botten av de här rycklådorna, så det kan nog dyka upp både det ena och det andra. Men ni ska få se helt enkelt allting jag har i de här och så ska vi gå igenom det. Så vi kör igång. Om vi börjar med Delicatos rycklåda, det är den här. Den här fick jag när jag tävlade en internationell tävling med Bizet i Holland. I Jossland gick den tävlingen och då fick man en sån här rycklåda. Det är därför det står Sealand Outdoor International CDI. Så då fick jag den här och tyckte att det var perfekt att använda som rycklåda. Och jag börjar då helt enkelt vad som är i det stora facket och sen kan vi gå igenom vad som är i de mindre facken efter det. Först har vi en rotborste som jag använder varje dag. Här är en inte jättehel mankam och svansborste. Den här är som sagt jättetrasig, men igår köpte jag faktiskt en ny. Så vi kan passa på att slänga den där och lägga i min nya fräscha man- och svansborste. Så ser den ut, väldigt bra. Här har vi en glansspray till svansen. Och här är en annan glansspray, fast den här är mer till kroppen och till pälsen. Den här är från Karen Day & Martin och heter Dream Coat. Den tycker jag är väldigt bra. Så den brukar jag ha lite på pälsen och sådär när man vill att den ska vara extra fin. Sen har jag lite äckliga handdukar här. Som jag typ brukar torka mulen med och så. Inte jättekul att se. Här är världens bästa vaselin. Det här använder jag alltid i mungiporna på hästarna innan jag sätter på träns eller kandar för att det ska... ja, blir lite bättre glid i mungiporna om man inte ska få sår där. Så den här är superbra. Jag gillar också att det är ett lock. Ett sånt lock som sitter fast liksom. Och att det inte är tub, för då kan man ju klämma i all evighet. Den här är superbra. Den är lite tjockare också i konsistensen. Rotborste. Här har vi lite hästgodis. Jag tror jag har vunnit dem här på en tävling någon gång. Från Jackson med morotssmak. Sen har vi ryktborste, som ser ut så. Lite bling här på handtaget, väldigt tjusig. Och en tillhörande ryktskrapa. Bara en helt vanlig ryktskrapa så. Nu behöver vi komma ner lite i botten här på rycklådan där det är lite smutsigt och äckligt. Men här har jag lite gummisnoddar. De här är helt värdelösa att knoppa med, men jag brukar ha dem här när jag flätar svansen om Delicato ska åka transport eller så. Då brukar jag använda de här för att fläta svansen med. En annan sak som jag tycker om att använda väldigt mycket på hästarna, det är våtservetter. Och här är ett paket våtservetter och det använder jag till att torka mulen, torka runt ögonen. Ja, och kan liksom torka lite på ansiktet om de kanske är dammiga från hagen och så. Här har vi en till gammal godispåse. En hovkrats. En Loka. Massa äckliga våtservetter som jag inte har slängt. En svart handske och en grå handske. Varför lyckas man alltid tappa bort den ena handsken? Här är i alla fall en svart och en grå. Här har jag en påse med lite fler gummisnoddar. De här är väldigt bra att ha när jag knoppar, för de här är bättre, mer elastiska. Så de använder jag till knoppning. Gud, här har jag en liten... Oj! Här har jag en liten
kabinhake. Jag tror att det är min mamma som har lagt den här rycklådan. Mamma är väldigt mycket för såna här små hakar och små rep och så smarta, praktiska saker som hon tänker att hon kan använda till någonting. Så här har jag en liten kabinhake ifall man vill haka fast någonting. Sen har jag en massageborste som heter Rubster. Ser ut så här. Väldigt bra om hästen fäller och tar bort hår från hästen eller ha som liksom massageborste. Det var allting som var i det här stora facket, så nu går vi igenom det som är runt här. Vi börjar här. Här har jag en babyolja. Den använder jag också till mulen och runt ögonen. Sax. Sax. Bokrats. En till. Här är en sån här putssvamp. Som gör så att det blir glansigt. Den här tror jag har fått på någon tävling eller något sånt där. Så den har bara hamnat här i rycklådan. Sen om vi går över till det här facket. Här har jag en ryktsten. Också väldigt bra när hästen fäller för att få bort hår. Det här är nästan det bästa tycker jag om hästen fäller. Mina hästar har redan börjat fälla. Det är väl i och för sig ett vårtecken, så det är kul det. I det här facket så har jag ett hovnagellack. Det här tar man på torra hovar och låter det torka så blir det glansigt. Det här har ingen färg utan det är bara en väldigt fin glans till hovarna. Men det här använder jag bara på tävling, det är ingenting som vårdar hovarna eller sådär. Så att det ska man nog inte använda varje dag, men man kan ha det ibland när man vill vara lite extra fin. Här på, jag kan vända på det här. Här har jag en hovolja. Den här är från Leovet. Ja, bra. Jag gillar när det är liksom, penseln sitter i korken så här. Tycker jag är väldigt smidigt, som att behöver ha en burk för hovoljan och en burk för, eller pensel separat. Sen går vi vidare. Här har vi salicylsyrevaselin. Det är en riktig tungvrickare att säga. Det här är jättebra om hästen får någon mugg eller rasp på benen. Då brukar jag tvätta med hibiskrubb, torka väldigt, väldigt torrt och sen så ta på det här. För det här liksom mjukar upp huden, återfuktar och tar bort om de får lite så här skorpor och så. Så den är superbra. En till sax. En Ramlösa. Och här har jag en nummerlapp. Och ett bett. Jag har egentligen mina bett hängande i skåpet så jag vet inte varför den här ligger här, men ja, här var i alla fall det bettet. Så det var allting jag hade i Delicatos rycklåda och nu går vi över och kollar på Doranos rycklåda. Här har vi då Doranos rycklåda. Den är från Stockholms hästbutik som ni kan se där. Och är väl egentligen samma princip som den andra. Det är lite fack runt om och sen är det ett stort fack i mitten. Då har vi först en rotborste, även här. Den här är från Borstick. Och den här har lite mjukare mittendel och lite grövre ytterdel. Jag tycker egentligen inte att det är någon skillnad på rotborstarna. Båda funkar jättebra. Sen har vi en manusfansborste. Det här är samma som jag köpte då den nya till Delicato. Den här funkar jättebra. Och håller väldigt bra. Ofta så lossnar ju den här plattan precis som det har gjort på den här. Den liksom börjar ramla av. Men jag tycker att de här håller mycket bättre. En till burk vaselin, men den här är helt tom så den ska vi slänga. Här har jag en ny burk. Sen här har jag en väldigt, väldigt hård rotborste. Den här använder jag till att borsta av linderna med eller borsta schabrak. Eller borsta skydd, alltså den här är väldigt, den här använder jag liksom inte på kroppen på hästen för den här är alldeles för hård för det. Det kan vara om man har något superlerigt parti liksom som man kan gnugga lite. Men annars är den här mest för att borsta utrustning och så. Sen har vi en till våtservetter. Jag gillar de här våtservetterna bäst som har ett sånt här lock. För då torkar de inte ut lika snabbt så jag försöker alltid köpa mig sånt lock då. Sen har vi glansvamp från FX, de absolut bästa tycker jag.
en till glansvamp från FX, men det har skavt bort texten på. Sen har vi en ryggborste. Även den här med lite bling på handtaget. Och en ryktskrapa. Sen har jag en annan ryktborste som heter Shiny. Och den här är... Oj, nu är det lite hö på den här. Den här är... Ja, det är någonting annat med håret. Jag tror att den här är lite mjukare. Så det är mer så som man ska ta för att de ska bli blanka. Så jag brukar först borsta med rotborsten. Sen borsta med den här ryktborsten. Och sist gå på med den här ryktborsten. Och den här använder jag också skrapan till då. Sen har vi en sax. Här har jag en pad. Den här har jag ibland under nosgrimman, under hakan kan jag ha den här. Sen har vi en nummerlapp. En till nummerlapp. En stor kam. Den här är väldigt bra om man till exempel friserar manen eller om man knoppar. För här kan man dela upp manen väldigt bra så att det blir så här raka streck mellan knopparna. Sen har vi ett annat vaselin. Det här tycker jag också är bra. Det köper man på apoteket. Som jag också har i mungiporna då. Men jag gillar dem mer i burk för att jag tycker att det är lite lättare att ta i burk och sådär. Och den är lite tjockare också den här. Än vad den här från apoteket är. Sen har vi en gammal våtservett påse. Gamla våtservetter. Oj. Här har jag, den här burken fick jag något år när jag tävlade SM på pony. Så fick man som en liten så här goodie bag när man kom till tävlingen. Och då fick man såna här. Och sen dess har jag faktiskt använt den här till att ha mina, det var inte så många här i, men mina knoppgummisnoddar. För den här håller liksom tätt så att det inte kommer in så mycket luft i och snoddarna torkar ut, utan snoddarna håller sig bra i den här. Så jag kan bara en grön ful burk, men jag har liksom alltid använt den. Sen har vi en massageborste. På den här sidan är det kulor som man rullar så här på hästen. Och på andra sidan är det som små piggar som man liksom kan gnugga och klia. Åh, ett par handskar. Ett par blåa handskar. De här hör ihop, så det var ju väldigt bra att hitta dem här nere. Och sen en kedja. Kedja brukar jag alltid vilja ha i min ryktlåda, för att om jag åker på tävling eller träning så brukar jag alltid vilja sätta en kedja runt boxdörren. För att liksom verkligen garantera att boxdörren är stängd och inte kan åka upp och sådär. Så kedja har jag alltid med. Jag ska lägga en kedja i Delicatos ryktlåda också. Jag vet inte varför inte låg den där. Den måste bara ha ramlat ut på något sätt. En tampong. Här har vi en zinkpasta. Här har jag en diskborste som är superbra att skrubba hovarna med. För att få dem rena och fina. Och det här är min favorittvål att använda på benen. Det är en laktacidtvål. Det kan man köpa på en vanlig mataffär eller apoteket. Och den är väldigt skonsam mot huden. Och dessutom så blir hästen, om man har vita, eller om hästen har vita ben, så blir de extremt vita av laktacid. Så jag gillar verkligen den. Här har vi någon liten, nej men gud. Här är en liten namnskylt som det står Enya på. Och Enya var min första pony som jag hade från jag var 10 till 14. Så att det här är... Ja, jag vet inte varför den här ligger här. Det är i alla fall ett litet minne av Enya. Ligger där. Här har vi babyolja. En mankniv som jag använder när jag fixar manen, friserar manen på hästarna. Här har vi lite plåster. Bra att ha ifall man får skavsår eller så. Alltså om jag själv får skavsår, inte om hästen får skavsår. En hovkrats. En sån här liten glansvamp igen som jag har fått på någon tävling. Det här ska vara en kam, men själva kammen har lossnat så att det är bara ett handtag just nu. En till sån liten glansvamp. Ja.
Här var den själva kamdelen på den här. Så, en kam. En nummerlapp. Gud, det får plats så mycket i de här facken. En till nummerlapp. Gud, hur många nummerlappar kan en människa ha? Det här är ett av mina favoritverktyg i stallet. Det här är en liten kardborste och den här är så bra om man har till exempel ett par benskydd som man har tvättat i maskin med kanske linder eller paddar så att själva kardborren liksom, det har blivit massa hår eller tygrester eller sådär på. Ni vet att det kan eller typ ludd eller något sånt där på. Då är den här skitbra och borsta själva kardborren med och få bort allt sånt. Dessutom använder jag den här till att borsta fårskins paddar eller luddet uppe på boots. Så den här använder jag super mycket faktiskt. Sen har även Dorano en sån här hovlack. Det här är inte heller någon färg utan ger bara glans på hovarna om man ska tävla eller sådär. Så hörni, det var allt som jag har i mina ryktlådor. Hoppas ni tyckte att det var kul att se. Jag ska verkligen bli bättre på att göra såna här utrustningsvideos för jag tror att ni gillar det. Ni får jättegärna ge mig en tumme upp om ni gillar den här typen av videos så ska jag bli bättre på det. Kommentera gärna vad ni vill se mer av här på min kanal. Tryck tummen upp och glöm inte att prenumerera. När vi kommer på 20 000 prenumeranter så kommer jag hitta på någonting kul. Så glöm inte att prenumerera. Så hörs vi snart igen. Hejdå!